Inflationsspöket låter vänta på sig och börsoron också. Optimismen verkar på nytt född och Börslunch är tillbaka efter påskhelgen. Varmt välkomna. Sjunde april och en stark Stockholmsbörs upp 1,5%. Stark uppställning också här i studion där Therese Persson på Lannebo flankeras av Amanda Sundström, förstås ränta- och valutastrateg på SEB. Vi kommer att prata mycket makro, ränta, valuta idag, men börsen är glad och det allmänna marknadssentimentet, om det nu finns ett sånt, är väl ändå ganska glatt får vi säga. Ja, det är kanske lite oväntat då, givet de här kommentarerna som kommer från Trump här under påskhelgen. Men ja, jag tycker också att det känns lite... Jag tror man ändå förväntar sig att Trump ska backa ännu en gång. Jag tycker man får lite den känslan. Jag håller med. Vi får se om han har väl sin deadline 02.00 svensk tid i natt. Men någonstans så förväntar man sig kanske att det blir en taco igen. Så att, nej. Vi tog ett litet ursnitt ur marknadens olika komponenter. Stockholmsbörsen alltså är extra glad, upp 1,5%. Några vinnare. Embracer var någon rek, eller hade vi någon känsla för aktierna som rörde sig? Nej, men vi ser ju Sivers till exempel upp tvåsiffrigt igen. Det har blivit något av Stockholmsbörsens aktie. Adtech ner där på en rek från DNB Carnegie. Där sänker man till behåll och tror på att tillväxttakten kommer att det kommer krävas en ökad organisk tillväxttakt för att man ska kunna få igång den aktien. Jag noterar oljepriset som jag tycker är väldigt spännande. Faller tillbaka från morgonens toppar. Och fallit mer som vi gjorde grafen, 108, 109 någonstans. Ja, är det just att man lite hoppas på någon typ av taco eller snarare kanske någon typ av öppning av Hormuzsundet? Lite så. Jag menar, det får man ju ändå tolka det som. Jag tycker att det är svårt egentligen att förutspå hur marknaden ska tolka saker och ting. Hade du frågat mig innan marknaden öppnade så hade jag trott att man skulle tolka de här kommentarerna ganska negativt. Men helt uppenbart är det ju så att någonting ser den bredare marknaden framför sig här ska ske och man tolkar det nog, tror jag, som att åtminstone att det ska finnas möjlighet att få igenom lite mer olja kanske. Får se. Och så ska man med sig att det har ju gått upp väldigt mycket. Också. Ja, verkligen. Så att någonstans finns det väl någon typ av gräns, tänker jag. Vi hade med dollar SEK också i den där bilden. 9,50 nästan får man betala för en amerikansk dollar. Och jag antar, egentligen ska väl kronan gå upp när det är risk på. Det är väl en grundbult, men du tycker att det borde vara tvärtom. Nej, men jag tycker att det är rimligt att kronan stärks i risk-on. Men vi fick ju också intressanta inflationssiffror här på morgonen. Och de var betydligt lägre än vad väntat. Och där någonstans så tror jag att normalt sett hade vi tänkt att en sån låg inflationssiffra skulle leda till en svagare krona. Så att det är lite olika krafter som är at play här, tror jag. Och dels så tror jag det här lite mer positiva sentimentet på marknaden spelar roll. Men sen tror jag också att det finns en komponent i det hela att om inte Riksbanken behöver höja lika mycket så är det positivt för tillväxten på längre sikt. Och det är i sin tur positivt för kronan. Bara flika in siffrorna. KPIF kommer alltså in på 1,6%. Väntat var 2,2%. Och jag funderar lite på den här siffran, om det liksom minskar pressen för Riksbanken att agera i närtid. Ja, men Riksbanken är ju ett väldigt ändå knepigt läge. Någonstans får man väl säga att marknaden har ju tagit ett bett på att det kommer bli en rejäl inflationsuppgång igen, givet omprissningen som man har sett. Centralbankerna har ju inte riktigt låtit så här hawkisht, utan de har ju försökt tona ner det här. Och ändå, jag var och lyssnade på Jansson för någon vecka sedan och nu är visserligen han en duva, men för honom känns det ändå tydligt att han vill gärna se det i faktisk data innan man faktiskt kan agera på en räntehöjning. Så det som blir lite knepigt just nu för Riksbanken, det är ju att bortser man från Mellanösternkriget så har vi ju både tillväxt och inflation som faktiskt ändå har snarare överraskat på nedsidan och kanske snarare egentligen hade talat för räntesänkning. Så det blir väldigt binärt det här. Antingen så visst blir det en rejäl inflationsuppgång, men det är klart då kommer Riksbanken behöva höja flera gånger och inte bara en gång. Men lugnar det här ner sig, men då kanske vi kommer prata sänkningar igen. Hur ska vi se på inflationstakten?
Ja, jag tycker att man ska ha några olika aspekter i det här, eller som man behöver titta på i alla fall. Dels så är ju underliggande inflation väldigt låg. Jag håller helt med Therese om att marknaden verkar ta höjd för att det ska ske någonting som liknar 2022, där Riksbanken ju då också sa att det här skulle vara temporärt, vi kommer se igenom det här, och så behövde man höja räntan väldigt snabbt. Så man vill inte riktigt lyssna på vad centralbankerna säger. Men jag tycker att det finns mycket som talar för att det faktiskt är annorlunda nu, även om det är kanske ekonomernas absolut mest välanvända uttryck. Underliggande inflation, vi tittar på många olika inflationsindikatorer. Riksbanken är bland annat med en sådan graf i sin senaste rapport. När de då tittar på det är olika utbudsserier för till exempel frakt och för råvaror. Det är inflation i Sverige, inflation i andra länder och så vidare. Massa olika delaggregat. Då var det väldigt mycket som pekade på att inflationen var på väg upp. Och nästan massan av alla de här indikatorerna pekade på ett högre inflationstryck än normalt. Nu pekar nästan alla de här indikatorerna på ett avsevärt lägre inflationstryck, och de flesta av dem är betydligt under normalt. Så att, och bara den faktorn är ju en viktig sak att ha med sig in i det här, att underliggande inflation är väldigt låg. Dessutom är den tydligt på väg ned. Ser vi på inflationstrycket, om man tittar på rensa för säsongsvariation och sådant, och titta på hur inflationen har sett ut sedan juni förra året, så har den legat still. Alltså vi har 0% inflation i princip sedan juni förra året. Och då tittar på kärninflation. Det är ju ändå anmärkningsvärt att ha med sig när vi går in i det här, att även om det här skulle leda till högre inflation, vilket är rimligt, högre energipriser leder förmodligen till högre inflation, så har vi ett utgångsläge där inflationen är väldigt, väldigt låg. Alltså extremt låg i Sverige. Nästan deflation om man tittar på de senaste 6 månaderna. Får jag avbryta med 2 frågor? Har man mätt rätt då, så att säga, är mätperioden efter krigsutbrottet, så att vi får med eventuella inflationsimpulser, i alla fall de initiala? Ja, men den här marssiffran som vi får nu mäts ju då under mars, och så mäts de här olika delarna lite under olika perioder under mars månad. Men i och med att kriget ju ändå bröt ut precis i slutet av februari, så har vi fått med den delen av krigsutbrottet ändå i de här priserna. Och en del av dem är ju genomsnitt över tid och så vidare. Så att vi har fått med de initiala effekterna på så vis, men det är inte de som Riksbanken är mest orolig för, utan det är ju indirekta effekter och framförallt då andrahandseffekter. Det vill säga om det här börjar sätta sig i förväntningarna hos hushåll och företag, och man börjar höja priser brett i ekonomin, då är det ett stort problem. Det tycker jag att den här siffran som vi har idag, den tyder ju på att kostnadstrycket och pristrycket i Sverige är väldigt lågt till att börja med. Så att jag tycker att det är viktigt att ha med sig, i alla fall när vi går in i det här, att vi är en väldigt bra utgångspunkt. Mycket, mycket bättre än de flesta andra länder i världen. Therese, vi hade en bild uppe, tror jag, medan vi snackade, som visar om prisningen som har skett. Du nämnde att vi har ju prisat om till att tro på räntehöjningar eftersom vi tror på inflation. Här ser vi en bild med Riksbanken, den är i grönt, gissar jag. Borde den då förändras neråt nu efter dagens mjuka inflationssiffra? Ja, men det har den nog gjort lite grann. Men kanske inte, man vågar nog inte riktigt ta... Visst, alltså i svenska räntor går ju faktiskt ner någon punkt idag, medan det i omvärlden går upp några punkter. Så att just idag så skiljer vi oss, men Sverige har ju liksom en liten öppen ekonomi. Våra räntor hänger ofta samman med hur det ser ut i Europa, hur det ser ut i USA. Så att i det här osäkra så hänger vi gärna med. Kanske lite mindre ibland och kanske mer ibland. Men det, som ni var inne på, det har varit en rejäl omprisning. Vi var ju prissatte, vad var det, 60% sannolikhet för en sänkning. Som mest var vi väl uppe här på mer än 3 höjningar under året. Så att, och det här är inte bara för Riksbanken, utan det ser ju likadant ut på ECB. Även på Fed har man ju prisat om väldigt kraftigt. Så att någonstans så, jag tror som Amanda är inne på, att även om vi kanske inte ser i liksom data än så länge, vi har fått dock vissa priskomponenter i ISM och sådana saker som kanske visar viss oro. Men att marknaden ändå man har det lite för färskt 2022 och att man är fortsatt väldigt orolig för att många hade ju fel på sina inflationsprognoser då. Och man trodde inte att det skulle bli så brett, men så blev det då ändå. Ja, men hur ska man liksom se på vart vi befinner oss nu? För det här är ändå den 3:e krisen som vi har på 6 år. Vi pratar om att så här, den här gången är det annorlunda. Det är ju liksom andra saker för centralbankerna att ta hänsyn till. Men hur mår svensk ekonomi idag? Och liksom, är vi mer motståndskraftiga i att hantera vart vi befinner oss?
Och prissättningsbeteenden också tycker jag är ju också osäkert. Hur har de förändrats under de här perioderna? Är liksom företagen mer snabba på att höja priser? Konsumenter kanske är mer... Ja, men man tillåter det mer för att man innan så visste man knappt vad inflation var, tror jag, om man frågade liksom brett. Det har nog de flesta lärt sig de senaste åren. Och samtidigt, jag håller ju med dig och jag tror att det här är en sån faktor som Riksbanken kommer att verkligen ta med i sina beräkningar. De har en helt ny typ av databas där man följer den här typen av prissättningsbeteenden och sånt på mer mikronivå. Och prisplaner och inflationsförväntningar kommer att vara jätteviktiga indikatorer för att förstå hur Riksbanken kommer att agera här framöver. Men jag tror samtidigt att svensk ekonomi är visserligen på väg upp. Vi tycker att det finns goda förutsättningar för att svensk ekonomi och tillväxten ska bli väldigt god här i år. Men med det sagt så är vi i ett bräckligt skede. Konsumentförtroendet är fortfarande lågt och framför allt är konsumenterna oroade över sin egen finansiella situation. Och med stigande bränslepriser och möjlighet eller risken för att man kanske får högre räntor igen, så tror jag att många hushåll är lite oroliga just nu och det är inte omöjligt att tänka sig att det här kommer att sätta sig i konsumentförtroendet och att man kommer att bli mer avvaktande. Och då befinner vi oss i det här bräckliga skedet där konsumtionen skulle vara det som trycker upp den svenska tillväxten. Så att jag vet inte hur mycket företagen upplever att de har möjlighet att höja priserna. Jag tror att man är ganska pressad. Och inte bara i Sverige utan även i många andra ekonomier så ser vi att priserna stiger på inputsidan men inte lika mycket på outputsidan. Det vill säga att när man för vidare mot kund eller nästa del i produktionsled så pressar man sina marginaler. För att man upplever inte att det finns efterfrågan som kan suga upp de här högre priserna utan man behöver ta det på sina egna marginaler. Och då ska det här dämpa tillväxten och jag tror jag är lite orolig för det. Jag har tänkt på det mycket när det gäller flygbolagen som får dyrare inputkostnader, men jag undrar om det finns en marknad för att höja biljettpriserna så mycket när konsumenten är orolig. En allegori till. Ja, men precis. Och man kan bara tänka sig som nu i Mellanöstern. Alltså, väldigt många flygresor som mellanlandar till exempel i Doha. Det är inte jättemånga som vill flyga där just nu, men flygbränslet är superdyrt och det kommer innebära att man behöver pressa upp priserna på flygbiljetter. Men samtidigt om efterfrågan sjunker på samma gång, vad gör man då? Så det är en bra liknelse och där är kanske en av de stora riskerna som vi ser just nu, att det här är någonting som kommer att pressa upp priserna. Men precis som du säger, var tar efterfrågan vägen om man blir mer orolig för att om man kan resa eller om man blir fast om man reser eller för den delen för att man är orolig för sin egen ekonomi. Etihad gick ut med en stor kampanj häromdagarna med reapriser. Ja, de gjorde det. Abu Dhabi istället för Doha. Jag vet inte om det är mer eller lika riskabelt. Vi ligger ju gravt efter i vår planering. Men jag har en sista inflationsfråga. Kan du i en mening förklara varför inflationen var så låg då? Så himla låg när vi gick in i det här? Ett väldigt lågt kostnadstryck i Sverige. Det syns både på tjänstesidan och på varusidan. Bra. Jag läser lite börsnyheter. Ja, Stockholmsbörsen stiger ju. Det har vi varit inne på. 28 av 30 bolag på grönt mot strömmen Saab och Adtech. Adtech då efter att man fått en sänkt rekommendation till behåll. Sen tycker jag att det är spännande att Nordrests vd Thomas Dahlstedt i torsdags sålde aktier till ett värde av 6 miljoner kronor. Det här då precis innan handelsförbudet, innan rapport kickade in. Han har fortsatt aktier till ett värde på närmare 1,5 miljard kronor. Men apropå handelsförbud så finns det inte en sån i Verisure för nu har lockupen gått ut. Men med tanke på kursutvecklingen efter notering så kanske investerare inte direkt kastar sig på säljknappen. Och i den stora världen så har Bill Ackman med hedgefonden Pershing Square föreslagit ett köp av Universal Music Group i en kontant- och aktieaffär värd 55,8 miljarder euro enligt Reuters som själva har räknat ut värdet på den här affären. Så vissa av ekonomins transaktionshjul snurrar fortsatt. Apropå USA, nu när vi snackar mycket makro, vi fick en jobbsiffra i fredags. Känns avlägset nu, men den var ganska knasig. Efter en jättesvag siffra som dessutom justerades ner om jag minns rätt, så fick vi en blowout uppåt siffra i några avseenden i alla fall.
Ja, men exakt. Det var en väldigt stark siffra mot förväntningarna. Men som du sa, det reviderades ner månaden innan. Men jag tror dock månaden där innan reviderades också. Så att, man ska ha med sig att de här siffrorna revideras väldigt ofta och väldigt mycket ofta. Så att man får vara lite försiktig med att tolka dem. Men vi såg ju ändå att arbetslösheten gick ner. Däremot så var det ju kanske snarare drivet av att arbetskraften ändå minskade snarare än att sysselsättningen steg. Så att det är väl inte jättepositivt. Men jag tycker att det man kan ta med sig från siffran, det är väl bara att amerikansk arbetsmarknad fortsätter ändå gå ganska okej. Och det har vi ju fått se fler siffror på. Nu fick vi dock ISM då, som visade en kanske första indikation på att sysselsättningen ändå försvagades lite. Men det är ju ändå mjuk data. Vi har ju inte riktigt sett det här i andra indikatorer än. Men jag tycker ändå arbetsmarknaden tuffar på i USA. ISM, Väldigt förvånande. Ja. Alltså jag hade förväntat mig större risker på nedsidan. Ja. Men hur ska man tolka gårdagens ISM-siffra som vi fick från USA? Lite mjukare. Ja, det var en liten blandad kompott. Liksom. Det var sämre sysselsättning, orderingången var istället var stark. Men liksom totalsiffran... så det är väl liksom, man vill säga att det kanske är stagflation, att det är svagare tillväxt och högre liksom, priskomponenter. Men samtidigt, orderingång är ju ändå en sån liksom, komponent som visar ändå att det finns sån typ av efterfrågan. Så att... Ja, jag skulle inte säga att det var en liksom superstark siffra. Det fanns man kunde hitta lite gott och blandat tror jag i den siffran. Lite beroende på vad man är ute efter. jag vill höra Amandas take på den också, men det var en bild uppe som jag kan förklara vad det är vi ser bara. ISM, alltså inköpschefsindex för tjänstesektorn i USA, var på det stora hela hyggligt. Det här är en priskomponent ni ser i den rosa kurvan, alltså som stack upp. Det är inte huvudsiffran, men det skulle kunna tolkas som ett tecken på att priser är på väg upp i USA och det skulle kunna vara illavarslande förstås. Ja, det är klart. Och det är inte konstigt att vi ser att man svarar att man möter högre priser när energipriserna stiger på det här sättet. Det är helt väntat. Frågan är ju hur mycket av det här som kommer att föras vidare till konsument och hur mycket av det här som sätter sig i bredare prisbildning. Så det är det som är knäckfrågan för centralbankerna och på så sätt också knäckfrågan för marknaderna. Men jag håller med om det visar på att det finns en underliggande efterfrågan i den amerikanska ekonomin. Att priserna stiger är såklart inte positivt. Men jag tycker också att den här ISM-siffran ändå ger lite stöd för den där bilden som vi har pratat om tidigare. Att företagen tycks ändå... när de möter de här högre energipriserna så tycks de vilja svara med att liksom cost control. Man försöker att hantera sina kostnader för att man inte ska behöva föra vidare så mycket mot kunden. För att jag tror att det finns inte riktigt den där möjligheten för konsumenterna att absorbera allt för mycket högre priser. Och då får man dra ner på till exempel sysselsättningsplaner. Så att jag får lite den... Man ska inte läsa för mycket i enskilda siffror. Men jag får lite de vibbarna. Men och så fick vi ju liksom tjänste-PMI från Sverige också. Ja. Hur tycker ni att vi ska tolka de siffrorna? Det är också lite gott och blandat kändes det som. Ja, där var det ju ganska så stillastående på sysselsättningsfronten så att det är inga stora förändringar där. Fortfarande ganska dämpat får man ju säga. Ingen tecken på att det ska vara den här tydliga vändningen på arbetsmarknaden i Sverige som vi kanske vill se. Men ganska positivt när det gäller orderingång och affärsvolymer. Det var en väldigt låg siffra i februari så att det skulle ske en korrigering var väntat men den var ganska stor då. Jag tycker ändå det visar på att det finns ett underliggande hyfsat gott tryck i den svenska ekonomin. Men för jag tänker lite på, alltså priskomponenten ser ju ut att ha gått upp ganska kraftigt där. Också där. Ja, precis. Ja, och det ser vi ju. Och så återigen, det är inte oväntat. Där är det framförallt den här typen av energipriser som är inputpriser och det är där det är ju så att oljepriset har stigit kraftigt. Sen tycker jag att det är värt i det här sammanhanget att nämna att svenska elpriser sjunker ju egentligen här nu efter att ha varit väldigt höga under vintern. Och för många så är kanske elpriserna en väldigt viktig komponent. Så att där finns det ändå en motverkande kraft till de här högre olje- och gaspriserna som visserligen spelar stor roll men där elpriserna, elektricitetspriserna ändå spelar också en stor roll.
Om vi ska avsluta med en börsreflektion, jag tvingade in er igen i början av programmet också. Vi har en kurva som visar utvecklingen sedan årsskiftet, också sedan krigsslutet. Inte så himla illa skulle man kunna tolka, även om det har gått ner. Jag undrar om man kan liksom läsa in det här som att räntemarknaden tror på stigande priser, men att börsen inte är så orolig visar att man inte tror på liksom starkt sjunkande tillväxt. Ligger det något där? Nej, och även kreditspreadar har ju ändå hållit sig ganska så stabila. Visst, vi har sett en viss spread, men jag tycker att givet den omprisningen som har synts så har det synts väldigt små tecken ändå på andra marknader. Och det som Amanda pratar om företagen inte kommer att kunna föra över den här ökade prishöjningarna på konsument. Det var ju ändå någonting som ändå räddade kanske börsen under 2022. Men är det så att man inte lyckas göra det den här gången för att efterfrågan inte finns där, så kommer ju det också synas, skulle jag tro i alla fall. Nu är inte jag någon börsanalytiker, men jag tänker om man behöver ta från marginaler hela tiden så borde det också synas i börskursen, kan jag tycka. Therese, hur har räntor funkat i en portfölj i år? Ja, problemet är ju att liksom, räntor ska ju fungera som ett skydd. Någon typ av liksom, 60-40-portfölj pratar man ju ofta om. Problemet den här gången är ju att det har varit stor inflationsoro. Och då har det framförallt synts i räntor som har stigit väldigt kraftigt. Och när räntor stiger kraftigt, ja men då går priset också ner. Som tur var så hade man ändå helt okej januari-februari i de flesta räntefonderna. Men mars har ju såklart varit väldigt tufft för räntefonder. Och ja, vi får se. Det var ju samma sak 2022, men jag vill ändå slå ett slag för att till exempel under Liberation Day, när det verkligen blev risk av och det inte bara handlade om inflationsoro, så var räntor ett väldigt bra skydd. Så att jag vill inte säga att den liksom 60-40-portföljen är död, utan jag tror att den ändå kommer att vara viktig framgent. Allra sist, Amanda, har du någon reflektion inför kvällens deadline? Man blir lite matt och trött på alla liksom, tidsgränser och ultimatum som ställs. Är det viktigt för marknaden? Jätteviktigt för marknaden. Det är tyvärr, vill jag ju säga, Trumps uttalanden som styr helt och hållet. Och ja, som vi var inne på, att marknaden har knappt reagerat på de här ändå väldigt låga inflationssiffrorna från Sverige. Och bara det är ju någonstans det är det globala som styr, precis som Therese pratade om förut. Och det globala styrs av en man just nu och han heter Trump. Så att vi sitter tyvärr i hans... Vi är en liten båt på ett stort öppet hav och Trump är väl havet då. Ja, Trump är Poseidon, havsguden som blåser, vad vet jag. Mer mytologi hittar ni i Börslunch igen imorgon 11.45. Tack så mycket för att ni varit med oss den här gången. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.